Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Och där lämnar startbilen fältet. Snabb start utifrån från favoriten nummer 7, Ulla Rolls, som tar hand om ledningen. Före 2, Datsvici. Galoppera nummer 3, Zuma Li. Det är favoriten nummer 7, Ulla Rolls, som leder. Fram på utsidan kommer nummer 4, Canasta. 4, Canasta. Trycker på ledande favoriten nummer 7, Ulla Rolls. Upp till första 500 meterna efter en 11,3. 7 Ulla Rolls leder, 4 Canasta på utsidan. Där bakom finns nummer 2 Datsvici och fjärde hästen nummer 5 Hennessy Jubilee. 4 Canasta har tagit hand om ledningen före favoriten 7 Ulla Rolls. Sedan är det 2 Datsvici och nummer 5 Hennessy Jubilee. 7 Ulla Rolls fram på utsidan för att ta tillbaka ledningen. En 11 och 3 första 500 blir då till en 13,2 första 1000. Vi börjar sista varvet med 7 Ulla Rolls, favoriten i ledning före 4 Canasta. Fram som första häst i andra spår 5 Hennessy Jubilee. Sedan som fjärde häst nummer 2 Datsvici. Så det är lucka till 3 Zuma Li. Nummer 7, Ulla Rolls leder. Första häst i andra spår 5, Hennessy Jubilee. Där bakom 4, Canasta och nummer 2, Datsvici. Ut på sista bort långsidan då. Det är drygt 700 meter kvar med 7, Ulla Rolls i ledningen. 5, Hennessy Jubilee på utsidan. Tredje häst är nummer 2, Datsvici. Nummer 7, Ulla Rolls. Längden före 5, Hennessy Jubilee. Lucka nu till 4 Canasta och nummer 2 Datsvici. Hästarna är mitt i slutsvängen. 400 meter från mål. Det är nummer 7 Ulla Roll som drar undan där framme. Någon längd före 5 Hennessy Jubilee. På väg in på upploppet med favoriten 7 Ulla Rolls i ledning. Någon längd före 5 Hennessy Jubilee. Det är 7 Ulla Rolls. Någon längd före nummer 5 Hennessy Jubilee. 100 meter till mål, fortfarande en säker ledning för nummer 7 Ulla Rolls. Nummer 7 Ulla Rolls.